Body Delight, det är någonting så ovanligt som en hel svensk hudvårdsserie med bara naturliga ingredienser. Kvinnor har använt den med stor framgång. Jag tycker själv också mycket, mycket om den. Fast jag var lite skeptisk i början. Och vem skulle inte ha varit det när du fått höra att en hudvårdsserie skulle hjälpa mot alla slags hudproblem? Torr hy, fet hy, akne, emilion, påsighet, hudfläckar. Body Delight ger dig en djuprengörande deep cleanser, ett andra rengöringssteg foaming cleanser, en uppfräschande toning liquid, en skyddande dagkräm vitamin conditioner och en närande nattkräm nourishing lotion. Och så här säger de som använder Body Delight. Hyn andas och en fräschhet. Body Delight is fantastic and it works for me. Man gör sin rutin, det går på ett par minuter. Min spontana reaktion är att du får väldigt mycket för pengarna. And it's honestly the best product I've ever used and I would not use anything else. Priset är sensationellt, endast 398 kronor. Du får betala det tredubbla på flygplatsens tax-free och ännu mer i en kosmetikaffär. Nu på köpet så ger vi dig också vårt unika hårschampo värt 40 kronor. Allt det här till det sensationella priset av 398 kronor. Och dessutom, du som ringer och beställer inom 10 minuter får som extra bonus vårt milda body shampoo värt 45 kronor. Produkter motsvarande 1500 kronor för endast 398 kronor. Tveka inte. Ring och beställ nu.